Just det, jävlar, jag har ju tvätttid. Va? Så det säger jag aldrig. Jag vill bara snabbt liksom inflika här att Madlady har en superrea. Det står så här på hemsidan, står det: rean är påfylld 30-70%. Det är helt enkelt rea på Madlady just nu, så att passa på att gå in där. 30-70% på diverse saker. Anyway, mina könsvänner, ursäkta att jag inte är så jävla på topp eller rolig idag, men det är en sån dag. Som vanligt, Bente, du är så jävla deprimerad igen. Glöm inte att följa på Instagram och glöm inte att följa på Snapstory, så hörs vi snart igen. Så hej då, vi ses, hej då.